opportunity to get a faceoff. Willander, good speed, drops it off. Wrist shot wide. Bring it in clean, and there's Juracek back. Throws that up to Shimmick. It moves with Xabi. And a good job by Tom Willander. Took it away, and he's wheeling up the ice for Sweden. Willander. Willander right in front. And that... Där är vi nu tillbaka på samma ruta som när vi startade den här perioden. Willander. Tom. Jag tycker att den har väldigt bästa där. Det är riktigt bra.